En man har avlidit efter att hans bil gått igenom isen på Orrholmen i Karlstad under tisdags eftermiddagen. Dykare kunde en timme efter att bilen hamnat i vattnet dra upp mannen ur Orrholmen. Mannen fördes till sjukhus där personal arbetade med att återuppliva mannen, men hans liv gick inte att rädda. Enligt polisen finns det ingenting som tyder på att fler personer ska ha befunnit sig i bilen. Mannens anhöriga är underrättade.